förändra dig aldrig. Du är alltid fin så, förändra dig aldrig. Du är alltid fin så, fördjupa dig alltid. För om du gör så, då ska du finna ro. Jag följer detta råd, så ska du finna ro. Och Lisa. Jag är ju ganska fin i alla fall. Eller är jag det? Det känns som att den här veckan kan verkligen bli ett problem. Att få mig att komma in i och verkligen förstå Sverigedemokraterna. Det känns lite svårt. För det första så måste jag ju mirakulöst födas om som man. Bara det känns ju som ett projekt. För det är ju inte så mycket tjejer med i det här partiet. Dock, de tjejer som är med ser ju ungefär ut så här. Så det kanske bara är så att jag måste gå in i rollen som en tjej som gillar att bli kallad hora i stan, men inte i förorten. Samtidigt, det är ju det där med Sverigedemokraterna. Det blir ju alltid så här. Är de nazister, det blir roliga järnrörsskämt. Det är ju alltid där. Och jag måste ställa om mig själv nu och verkligen se objektivt på det här. Och för det så behöver jag historia. Lisa Larsson föds i Sundsvall 1987. Är hon inte lite gul, undrar stora systern när hon får se henne. Lisa måste byta blod och hennes födelse blir mycket dramatisk. Det gäller också Sverigedemokraterna som grundas ett år senare, 1988. Grundarna kommer bland annat från Bevara Sverige Svenskt och Sverigepartiet. Tillsammans plockar de godbitarna ur sina tidigare organisationer och bildar SD. 1995 väljer SD den här mannen till ny partiledare. Han har tidigare varit aktiv i Centerpartiet och har en snällare framtoning än sina föregångare. Det retar upp många medlemmar och leder till en splittring inom partiet. Ur splittringen bildas Hembygdspartiet, som är mer troget till Sverigedemokraternas ursprungliga idéer. Men många stannar hos SD, bland annat partiets kommunfullmäktige i Hör, som här håller ett tal på ett möte 1996. Samma år förbjuder partiet uniformer. Medan Lisa upptäcker Spice Girls, Buffalos och Girl Power. 10 år senare, 2005, har mycket hänt. Lisa bor i Stockholm och blir mer estetisk. Hon byter ut sin Canada Goose-jacka och Louis Vuitton-väska till Konken-ryggsäck och dreads. Sverigedemokraterna ändrar också look. Det unge stjärnskottet Jimmy Åkesson tillträdde som partiledare. Partiets symbol, den brinnande facklan som de hämtar från brittiska National Front, ersätts med den somriga blåsippan de har idag. Blåsippan ute i backarna står, niger och säger, nu är det vår. Barnen de plockas mot sin... 2008 firar Sverigedemokraterna stort 20-årsjubileum. De höjer ambitionsnivån och vill börja på ny kula. Tycker du att din bakgrund som nationaldemokrat är viktig? Det är en tid som jag har lämnat bakom mig. Det är en tid som jag tar avstånd ifrån idag. Idag är jag sverigedemokrat. Och det är Sverigedemokraternas politik som gäller. Vilka åsikter har du ändrat under tiden? Jag har inte ändrat några åsikter, utan jag har haft Sverigedemokraternas åsikter redan från början. Huh? 2010 flyttar Lisa igen och börjar på folkhögskola i Grimslöv. Hon blir kompis med Ahmed som hjälper henne med att rätta sin B-uppsats eftersom Lisa är dyslektiker. 2011 bestämmer sig Lisa för att söka TV-linjen på SDDH. Den är inte bara jättesvår att komma in på, utan också Sveriges dyraste utbildning. Den kostar 40 000 miljarder kronor. Och det är väldigt mycket pengar. 2012 blir Lisa sjuk, bryter handleden och förlorar sin hund, Bullen. Men trots motgångarna lyckas hon komma in på SDDH. Det känns underbart och hon fortsätter nu sina planer på att förändra världen. Även Sverigedemokraterna vill göra världen till en bättre plats och ser i år starkare ut än någonsin. I oktober visar DN siffror att de är Sveriges tredje största parti med ett stöd på 8,5%. Sverigedemokraterna visar att de är ett seriöst och städat parti. I hela Europa blåser stark vind i seglen för SD och deras gelikar. Och man kan inte låta bli att fråga sig, hur stor kommer SDs makt att bli efter nästa val? De verkar ju ha förändrats rätt så mycket, men de har ändå kvar ganska mycket kärngrejer. Liksom.
Som till exempel att man ska känna ett väldigt starkt band till en specifik plats eller en grupp. Och jag tänker mig, jag ser ut så här, jag är född i Sverige, antagligen så måste jag vara svensk. Kanske jag skulle kunna gå som norsk, vilket skulle vara rätt skönt nu. Få ha en lusekofta istället för det här. Men vi kör på svensk eftersom vi vill ha någon form av linje i programmet kanske. Så då tänker jag mig, är jag svensk då? Vad tycker Sverigedemokraterna, vad tycker jag, vad är svenskt? Så vi har ett litet test här. Hur svensk är du? Så vi testar direkt. Nu kör jag, så var med här. Klä dig horigt, var sexuellt frisläppt. Jag klär mig inte så horigt, men jag är rätt sexuellt frisläppt. Så den får vi ta. Hjälp till att flytta, men tyck inte om det. Det är helt klart jag. Gilla många svaga ljuskällor, det är i princip min lägenhet. Så vi kör på den. Var konflikträdd? Inte alls. Tala inte högt, var fordig. Ja, det hör ni ju, den stämmer ju inte. Var inte bekväm att säga vad du röstar på eller vad du tjänar. Jag är ändå väldigt bekväm med det. Gilla matchesill, hatare. Gilla takeaway sushi. Mycket bättre version av råfisk. Ge sken av att du tycker att Kai Pollack har någonting att komma med. Nej. Var pappaledig kan jag inte vara, för jag är faktiskt inte man. Var dålig på att kallprata, det är faktiskt min specialitet, så den får helt gå bort. Gilla att grilla, det älskar jag. Se ut som du är öppen inför utländska influenser, men inte mer än 10-15 minuter. Det är svårt att säga men hur man ser ut, liksom. Men jag tror på den. Gravan lax har jag aldrig gjort. Älskar din tax, jag älskar ju hundar. Nynna på en snapsvisa utan att sjunga, det har jag gjort. Det tror jag även de flesta andra har gjort. Omge dig av ouppfostrade barn. Jag är ju yngst och har alltid varit det. Så jag har aldrig träffat ett barn i princip. Res dig inte för gamla. Gör jag jämt. Var kränkt. Det är jag konstant. Det här gav ju absolut ingenting. Nu vet jag inte ens om jag är svensk längre. Jag vet alltså inte vad Sverigedemokraterna står för. De var nazister. Vad är de nu? Är jag svensk? Vad händer nu? Någon får ta reda på någonting åt mig. Jag känner att jag har en kompis som kanske kan svara på. Vad står de för nu? Nathan! Okej Lisa, här får du lite fakta om Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna är ett rätt så svårdefinierat parti om man tittar på höger-vänsterskalan. I vissa frågor så står de nära den borgerliga alliansen, i andra frågor närmare vänstern, men i de flesta fallen så står SD inte nära någon alls. Tittar man till exempel på vad partierna tycker i fildelningsfrågan så tycker SD ganska likt både Vänsterpartiet och Miljöpartiet. De tycker inte att fildelning ska kriminaliseras utan att det är en demokratisk rättighet. Så när vi är inne på brott, för det kan vi ändå kalla fildelning, så kikar vi på en av Sverigedemokraternas kärnfrågor, nämligen hårdare straff. Ja, det kan ju låta lite lustigt att man vill införa hårdare straff när det är så många i partiet som har kriminell bakgrund. Men det är lugnt. Straffen ska bara höjas för grov brottslighet mot liv och hälsa. Så småbrott och fildelning kommer undan. Ett järnrör i handen, det har väl aldrig skadat någon. I kriminalpolitiken så står SD ganska ensamma om man jämför med de andra riksdagspartierna. Men Kristdemokraterna förespråkar också hårdare straff för grova brott. Fast de går ju inte lika långt som Sverigedemokraterna, som till och med vill införa verkliga livstidsstraff. Det betyder alltså att man kan bli dömd till att sitta i fängelse tills döden kommer att knacka på. Jag är döden. Kommer du för att hämta mig? Trots att du sitter i fängelse. Känns det som att den verkliga hjärtefrågan saknas, ja då har du ju rätt Lisa. Sverigedemokraternas profilfråga är ju varken kriminalpolitiken eller fildelningsfrågan, utan det är ju invandringspolitiken. Jämför man med de andra partierna i riksdagen så står man här långt ute på flanken och gormar. SD vill bland annat att man ska kunna bli dömd för att ha gömt illegala flyktingar. Medan till exempel Miljöpartiet, de vill införa en lag som säger att alla illegala flyktingar som har lyckats gömma sig i Sverige i ett år ska få asyl. Så summa summarum kan man säga att SD är ett höger-vänster, upp och ner, rött, blå, brunt, fascistiskt, ja, nationalistiskt parti. Kalla det vad som helst. Det brukar ju bli lite knepigt att säga vad ett missnöjesparti egentligen vill. Ja, förutom vara missnöjd då. Hårdare straff är ju inte alls min grej. Jag tycker ju faktiskt redan nu att det är rätt märkligt att vi 2012 stoppar in folk i små burar och förvarar dem. Jag menar, vad hände med rehabilitering? Det är ju inte medeltiden det här, eller hur? Så det känns lite märkligt tycker jag. Sen så har ju de äldredomen, ålderdomen, pensionsskatten är något som ligger dem varmt om hjärtat.
att de äldre ska ha det bra. Och man hör ju hela tiden det sägas att folk går i pension. Det är så många som gör det, men ingen kommer fram i arbetslivet. Ingen kommer ut. Så då undrar man, då borde ju invandrare vara den perfekta grejen på det här. För ni såg ju i det här historiska inslaget om mig att jag har ju kostat Sverige multum. Med mina blodbyten, mina knäoperationer, mina tandställningar. Jag har suttit och sjungit Kumbaya på en folkhögskola. Jag är ju hur dyr som helst. Tänk om något annat land bara kunde betala det här. Jag kunde komma hit och sen säga, jag jobbar jättegärna här. Jag betalar jättegärna skatt här. Då kanske vissa säger så här, ja fast du, folk vill ju inte jobba. Och jag hörde på Arbetsförmedlingen häromdagen, lite ny statistik, att 33% av alla invandrare har en högskoleutbildning. Tänk om vi hade det ratio i Sverige, då skulle vi ligga långt fram i Europa, liksom, tänker jag mig. Då. Man får ju kolla upp den här statistiken lite. Men vart står vi nu då? Liksom? Jag vet inte. Vad kommer att hända om man röstar på Sverigedemokraterna? Jag tycker att vi får testa rösta på dem. Så får vi se vad som händer i framtiden. Ni vet det här som vi gjorde förra gången. Här har vi då SD-kortet. Jag kör en ja-grej här. Och så ska vi se. Vad händer i framtiden? Ja, Jonas. Tjena. Sverigedemokraterna. I framtiden. Ja, fixar det. Hej. Okej, det här är alltså Sverigedemokraternas Sverige, det är de som styr och det, ja men det ser väl rätt så bra ut. Men vi kollar lite vad folk, vi kollar vad de käkar. Vad har du för favoritmaträtt? Ja, jag tycker om köttbullar. Kalops. Janssons frestelse. Janssons frestelse, brorsan. Jag äter vad som helst med paltbröd. Blodpudding. Grynkorv. Du äter inte pizza eller kebab eller sådär? Va? Som macka fast med sås. Ja, det har jag ingen aning om. Ja, nej, det måste man ju säga att det kan inte vara skitsvårt att göra marknadsundersökningar i det här. Olof! Tjena! Vad fan, vad håller du på med? Jag var på hemtjänsten. Jag ska till en patient. Men vad ska du med skumpan till? Det är Berit. Hon sköljer ner sina tabletter med lite skumpa. Okej, men alltså, vad gör man tror på tv? Nej, men jag extra knäcker lite faktiskt. Det är så sjukt bra betalt på hemtjänsten. Okej, vad okej. Jag måste sticka. Ha det bra, kul att se. Ha det bra, samma. Ja, men det där verkar de ha koll på i alla fall. Det verkar funka. Äldrevården. Jag funderar på om de är nöjda med sitt Sverige på kansliet på Sverigedemokraterna. Så jag tänkte jag drar och kollar lite. Yes, nej men häng på in på kansliet nu. Där är det någon. Nathan. Hej, vad fan. Har du varit med i SD? Ja, jag var med i SD hela tiden. Men vad fan gör du under bordet? Nej, jag tror det var snuten som kom. Vart är alla? De flesta sitter i fängelse. Sen är det några som är utslutna också. Vad följer du med mig då? Lovisa. Ja, hej. Hur går det här går då? Det kommer gå bra. Det är Jimmy är kvar. Aj, aj, aj. Det är Jimmy kvar. Det är Jimmy kvar i alla fall. Det var Sverigedemokraternas Sverige. Ja, nej. Nu tar jag oss templade ut. Jag har faktiskt ingen aning om det var så där Sverigedemokraterna vill ha det i framtiden eller om jag vill ha det så här i framtiden. Jag är exakt lika ambivalent fortfarande. Vilket kanske är en bra grej eftersom vi har några program framför oss där vi ska gå igenom så många fler av de här politiska genrerna. Så det är väl bra. Men jag kan tänka mig att jag hoppas på att ni åtminstone har fått ut någonting. Lite mer kött på benen inom Sverigedemokraterna. Jag vet faktiskt inte fortfarande någonting. Men vi har fått så mycket information. Och nu känner jag bara att jag vill...
vila. Förändra dig aldrig. Du är alltid fina så. Förändra dig aldrig. Du är alltid fina så. Fördjupa dig alltid. För om du gör så, då ska du finna ro. Jag följer detta råd. Så ska du finna ro och liv.